Blev tidig morgon för Byggmark idag. Vaknade 04.15, packade hojen och nu har jag tagit mig till Tibro motorstadie och idag. Jag har varit nervös för den här dagen, sjukt nervös. Och jag vet inte om ni gillar cowboyhatten. Nej, men därför jag har varit nervös är för att jag ska köra med Jesper igen, som ni träffade tidigare i avsnitt. Jesper Börjesson, som siktar på att vinna GGN. Och så är det Anders Eriksson, 7-faldig världsmästare, som ska coacha mig idag. Och det här är lite som att jag skulle ta med dem till Alperna och köra svarta backe och bara trycka på direkt. Och säga typ... Bara luta in, trycka på. Så jag är vansinnigt nervös, men det ska bli så jäkla kul att göra det här. Nu kör vi. Tjena! Tja! Kul att se dig igen. Ja, samma. Riktigt kul kul att du vill komma ner. Ja, alltså sånt här tackar man lite nej till. Det blir någon bra dag tror jag. Jag tror det också. Det är spännande. Tjena! Tjena! Hej! Kul att träffa dig. Ja, men skojar du? Ja. Det här kommer bli så sjukt roligt. Är du peppad då? Jag är lite för peppad tror jag. Så jag ska försöka lugna ner mig lite och så ska jag ta det lugnt. Ja. För det här, jag ska insupa all din kunskap. Ja, det är bra. Allting. Vad ska vi göra idag? Ja, du har ju en diger uppgift framför dig att åka Gotland och det är inte så långt kvar nu, tänker jag. Men jag har ju fått lite rapporter om att du har tränat rätt så bra. Sen har det varit lite uppförsbacke med lite reben och lite förkylningar. Men jag tänkte vi skulle titta lite på körekonomin. Det handlar ju om att åka så lätt som möjligt. Så det tänkte jag vi skulle kika lite på. Ja, det låter ju helt magiskt. Det är nog det jag behöver tror jag. Ja. För jag tycker jag har kommit ganska långt. Alltså för att vara nu. Jag är nybörjare. Ja. Galen nybörjare. Men jag har ändå kommit ganska långt så att jag känner mig ganska trygg på höjen. Men jag blir ganska trött. Ja. Ja, men det är en helkroppsövning. Ja. Jag är rätt övertygad om som sagt att du har kommit långt. För med ditt idrottshistorik och elitidrottare, då har man en ganska öppet fönster för att ta sig an något nytt. Precis. Men jag tycker det är jäkligt kul att du har Men gjort du ska ju veta att jag har hållit på med 50 sekunders idrott. det. Ja, här är lite Och det längre. här är 3 timmar plus. Ja, Vilken ja jävla grej. gött. Ja men det var roligt. Ja, det blir grymt. Ja, vi dundrar igång med någonting. Ja. Sådär, jag fick inte med mig GoPron ut på uppvärmningen, som de kallar det. Både Rickard och Jesper, de kör så jävla snabbt. Jag blir rädd när de kör förbi. Anders tog och kollade. Han har ju definitivt ögat för att se. Jag har fått lite pointers och nu ska vi köra lite teknik bara här på parkeringsplatsen. Om ni kommer ihåg förra avsnittet så kommer man gå igenom de sakerna och jag gjorde absolut inte det nu under uppvärmningen. Så här hoppas jag på att få lite mer ingående vad jag ska tänka på. Är det någon detalj som jag missar? Sen är det av ren så här, rädsla, lathet eller vad det nu är att jag inte gör det ute när jag kör i banan. Men det är det här man vill få in i ryggmärgen så att man alltid har det. Och det kommer ju hjälpa mig både att inte bli så trött i armarna som jag redan nu blev. Så gör vi. Här kommer han, chefen! Känns det bra eller? Ja men jag tycker det känns okej med tanke på att nu var det ett tag sedan jag körde och sådär. Ja. Det är alltid första varven, då är man livrädd. Jag är 38 år så jag har ju börjat komma in i kroppen. Liksom Konsekvensanalysen det är finns. så sjukt att det där har kommit. Ja. Tidigare så här på skidor. Double backflip kan jag ju testa. Bara liksom. dra, bara Krascha, dra. liksom. Nej, men så är det ju, eller så var det när man var som sagt på 18-20, då var det bara att gasa. Nu behöver vi tänka till lite och då när man tänker till då är det förbaskat roligt motionsredskap. Ja. Men vad fan, det ser ju bra ut. Vi ska bara... Ja, vad tänkte du då? Om man säger så här, nybörjare, kört 7-8 gånger. Nej, då är det bra. Det är bra på riktigt. Det märks att du har liksom, jag såg en bild framför mig hur du skulle stå och det är ganska likt där. För liksom, det blir ju vad du har gjort 10 000-tals timmar. Då ställer man sig lite sådär. Och det är ju väldigt nära som vi ska göra. Ja. Vi behöver nå en punkt där vi ska styra upp position lite. Och sen tänker jag lite grann med flowet och växlar idag. Ja, det jag. är bra. Ja, Du det såg är nu lite hur jag låga missade- växlar och lite sådär. Så att Du såg nu hur jag missade 3ans växel. Ja, här men när jag liksom kom just ut. att du hamnar lite på för låg växel Ja. många gånger. Och speciellt på Gotland. Jag tycker det är skitläskigt att växla stående. Ja. Det tycker jag Ja. är märkligt. Ja. Så då får du gärna ge mig tips på hur jag ska göra. Ja, det ska jag göra. Ja. Kung, vi kör. Ja. Allra flesta tror jag att det är en sport som vi kör jättemycket med armarna. Men vi försöker ju komma bort ifrån det liksom. Att påvisa att vi kör med bål, rygg, ben och mycket med fötterna. Och för att kunna köra med fötterna så ska man göra precis så som du står nu. Att du står på fotbladet. Och det syntes kanske gjorde inte det du. mäktar du inte Nej. med där Nej, nere. men- Utan då står du ju med i hårdfoten liksom. Exakt. Då står du i hårdfot.
Det som händer då är ju tyngdpunkten ändras, balansen i cykeln ändras och förmågan att använda höft, det blir mer på armarna, att det tar på armarna. Så om du flyttar bak fötterna, där, då får vi bak liksom, där du har strävat, där man såg att du strävar efter, omedvetet eller medvetet, så var det att knipa på cykeln där cykeln är som smalast. Det såg man, för då nöp du ihop knäna där. Är du med? Det vi försöker att sträva efter att det är att nypa kring cykeln där den blir lite bredare igen, liksom lite längre bak. Ja. Då får vi bak liksom tyngdpunkten. Nu tar jag lite till i det här. Ja. Och så. Det vi försöker göra mer, det är också att vi svankar. Exakt, vi svankar ut lite så det kommer nog brinna lite. Nu börjar det se jävligt bra ut, så jag säger det. Du drar i baksidan. Jajamän! Jajamän! Ja, där får jag stretcha. Så att du får liksom lite svank och sen börjar det kännas lite baksida då, va? Då är vi helt plötsligt 10 centimeter längre bak med knäna och höfterna. Då är plötsligt börjar du känna liksom att nu skulle jag egentligen kunna släppa båda händerna. Exakt. Ja. Är du med? När du står så med fötterna så får du automatiskt mycket lättare att få ett bra knäslut. Och förhåller du dig till det, att du ska känna cykeln där den börjar bli lite bredare, då är det mycket snabbare sätt att få lite känsla för att, ja just det, så långt bak måste jag vara. Just det. Är du med? Så sträva inte efter att liksom, jag ska vara där cykeln är som smalast. Nej. För med de här pojkarna här, med Rickard och Jesper, där pratar vi jättemycket om det, så att säga, försöker att få knäna bakom fotpinnarna. Knäskålarna ska aldrig i stående position komma framför fotpinnarna. Ja, just det. För då vet vi att då börjar det ta på armarna och cykeln blir lite så här. Med dem så tittar vi mycket på hur fort de kan gå in i en sväng. Och kan de förhålla sig till att i stående position, när de kommer fort in i sväng, komma bak lite med knäna lite till. Då får du bak rumpan, får du mycket bättre balans och de kan åka fortare in i sväng. Vi behöver inte fundera så mycket på att du ska åka så mycket fortare in i svängen, utan vi pratade ju om att vi ska ha ekonomi. Ja. Och det handlar om att avlasta dina armar. Du, Ja, och här är ju du stark, det har vi ju sett liksom på TV. ja, det känner ju ingenting när jag kör. Nej, och det är det vi ska hitta lite med. Nu kommer du känna lite mer baksida lår, lite rygg. Ja. Absolut. Men där har du ju ändå så att du kan förhålla Hur mycket ska man droppa hälar? De ska vara lite lägre än fotpinnarna. Ja. För att vi vill jobba med vadmusklerna. Spänner du ner hälarna, då kopplar vi ifrån vaden. Då jobbar vi inte med den. Nej. Samtidigt som vi tappar framhjulsfäste. Okej. Så vi vill kunna jobba med vaderna. Så något lägre än fotpinnarna. Och det vi istället gör, så att säga, det är att få ut rumpan istället för att trycka ner. Ja. Så om du tänker det, så ska du nästan ha som en krok i rumpan som drar den bak fast huvudet är kvar här. Ja. På Gotland måste man även kunna sitta ner och köra motorcykel. Och det är bra att lära sig och kunna åka fort sittande. Och då brukar det vara enkelt att förhålla sig till att huvudet är nästan på samma plats oavsett om du står eller sitter. Det innebär att så mycket höftböj måste vi få igång som du får där, va? Hade du haft hjälmen på den nu? Nu ska vi se så inte jag gör med micken där. Då tänker du, då tar jag den här, nu är jag kroken i rumpan. Nu sitter du ner och så vill vi ställa oss upp. Då är huvudet kvar ungefär på samma ställe. Upp i stå och så bak med knäna. Bra! Fan, jag måste stretcha alltså. Har du lite stretchläxa att göra? Jag har det. Och vi behöver inte liksom bli för djupa, för då är vi inte starkare, utan det är här vi är lite starka. Exakt. Och så sätter du ner igen och då ska vi fram. Bra. Och bort. Det gör du riktigt bra. Så vi var nästan klara där. Ja, visst. Så jävla bra. Exemplar. Jens Byggmark, etta i torrkörning. Klart värst i depån på torrkörning. Det är riktigt bra. Om vi ska säga något enkelt att förhålla oss till. Fotpositionen, den är samma om jag sitter eller står. Ja. Huvudets position, ganska lika
Så liksom överkroppen, när du får till höftböj och allting, då skiljer inte det så mycket positionen där du sitter eller står. Det är mer liksom att kroken drar upp rumpan. Är du med? Jag brukar försöka förhålla mig till att när som helst på banan, vart jag än är, om jag står eller om jag sitter, så ska jag kunna släppa vänster hand. Ja. Så är målet, att försöka vara så pass avslappnad. Vad roligt att du säger det, för jag tittar på YouTube-filmer där folk gör det. Bara, fan, vågar du släppa vänster hand? Ja. Och det fattar jag. Då har du knäslutet, du får ut rumpan lite. Jag tränade jättemycket. Alltså kanske nästan mer än en halvtimme i veckan. Enhandskörning. Under aktiv karriär. Och till slut blir man ganska... kan man köra rätt så fort. Ja. Ställer upp igen. Skjuter ut rumpan. Så det, liksom... Och jag tycker att dina armbågar var bra hela tiden. Där hade du bra koll liksom. Det är ju att de är höga, oavsett om jag sitter eller står, så är de i den här positionen alltid. Inte överdrivet, utan bara höga. Inte så. Nej. Ibland får jag träna tjejer och killar som kommer ifrån roadracing. Och det är svårt, för det gör du ju den här, det kryper ihop. Här vill vi vara stora, ståtliga för att tala om att vi vill ha fäste. Det är ju, även om vi har liksom grovmönstrade däck och grymma däck, så är det ju halt. Ja. Och då måste vi vara tydliga med vad vi vill. Blir man liten, det blir halt. I en ståkurva, Ja. om jag kan tycka att då känns det som att framdäcket har dåligt fäste. Ja. Vad har du för tips då? Det är ju, jag såg det direkt här nere egentligen. Då står du hårdfot och sen så faller knäna fram. Du känner en viss otrygghet. Till och med så att armbågarna följer in lite grann så här. Då gör det så här. Ja. Kan vi komma till en punkt där vi istället står lite mera så. När du får ut rumpan, då får du tryck på framhållen. Ja. Det Jag ska inte tänka någonting från den positionen att jag ska fram mer med överkropp eller liksom... Nej, utan det är egentligen mer så. Ja. Och sen, ja, absolut, du måste ju få komma med höftböjar. Men det är egentligen där vi ska börja. Ja. Då kommer du känna fäste på framhållen. Ja. Ja, cool. Alltså knäna är väldigt mycket längre bak än vad jag Ja, kört japp, hittills. japp. Väldigt mycket. Ja. Och då kommer du få lite mer hjälp här utav Ja, absolut. den och greppet som du satte där. Verkligen. Och det är riktigt bra. Riktigt bra. Så då tänkte jag att vi kunde bara lira in. Nu har vi lirat in den positionen på pall. Då tar vi nästa kliv och så lirar vi in den positionen bara på plan här. Ja. Och känner lite på det. Då filmar jag lite och så tittar vi lite. Ja. Och sen går vi på banan. Älskar videoanalys. Det är bra, va? Bästa som finns. Det jobbar du lite lätt med eller? Ja, skapligt. Grymt. Det gör vi. Tack. Och så börjar vi stående. Känner vi lite på det. Ja. Och då kan du åka görsakta alltså. Du kan börja på ettan. Ja. Bara hitta position rullande. Okej? Jättebra. Känner du att det liksom nästan blir så här, Ja. lite så på gasen? Då kom du upp lite för högt. Okej. Är du med? Ja. Då får du mera igen att du är på armen. Om du sänker lite till, alltså bara sänker lite till, svankar lite till där, Ja. kniper åt. Då får du lugnare gaspåslagna, vilket innebär att du har cykeln mer i bålen. Ja. Men det var mycket, mycket bättre svank. Det kändes mycket bättre. Ja. Men jag hela tiden försöker sträva efter det här att Ja. du har sån kontroll på näven att det inte blir det här. Ja, exakt. Kör vi igen. Den är bättre. Den är mycket bättre. Bra position. Bra. Bra. Bra.
Jag glömde enhandskörning. Ja, och då är jag på det. Då sa jag till dig direkt. Men det är sjuk skillnad på position. Ja, visst. Ja, men jag känner också hela kontrollen på en jävla skillnad. Och så fort du känner lite mer kontroll, då blir det lättare att höja blicken. Ja, visst. Har man inte kontroll, då tittar man ner här och så blir det en kamp. Ja. Det blir mycket lättare att höja blicken, då får du en högre framförhållning. Du kan lägga in nästa växel, det känns lugnt och det rullar på. Hur känns det? Nere i Tibro, hur känns det här jämfört med att åka hemma i Haninge då bland annat, hur banmässigt då? Ja, men det är lite skillnad, det är det. Nu ska man ju säga så här att jag har inte kört så himla mycket. Och det är bara högsta banan Haninge som jag har kört tidigare. Så. Men jag tycker det verkar riktigt nice. Och en sak som jag inte heller har testat tidigare, det är sand. Det var väldigt annorlunda att köra på. Och sanden är någonting som egentligen sticker ut ganska mycket från mängden om man säger. Ja. Som blir ganska annorlunda mot att åka övrigt liksom. Nu har vi ju den nedre delen här är lite mer hårt, lite mer lik som det var när jag besökte det i Haninge då. Ja, men sanden är ju väldigt speciell liksom. Ja, verkligen, verkligen. Men här får vi ju stalperna i alla fall för Gotland. Det är grymt och det är så jävla grymt att ha Anders här. Alltså, ni som tittade på förra avsnittet så försökte jag gå igenom teknikövningar med mig själv. Men du behöver de här små nycklarna liksom för att fatta vad det var. Bara det att jag skulle knipa åt här istället för där det är smalast gjorde sån jävla skillnad. Och ni ser det är ganska lång distans mellan det och det ändrar ju hela viktförhållandet på hojen. Det kändes stor skillnad här så det ska bli spännande att testa där ute. Sjukt kul. Anders, du ska ha stort tack för det här. Tack själv! Du har gett så många bra tips. Ja. Jag har sugit åt mig som en sevan. Japp, Nu vet jag vad jag ska göra. det är bra. I alla fall Och de här veckorna som är kvar. Ja, men precis. Och jag är trygg över att du kommer att greja det här. För du lär dig fort, du har en bra förståelse för det. Det var grymt roligt. Stort tack. Ja. Lycka till. Jag tycker vi ska ses igen också. Det Kanske kommer till vi göra. våren och... Det gör vi. Ja. Det gör vi. Kul! Grymt! Gött! Vi ses på Gotland. Ciao! Hej! Nu är det bara du och jag kvar. Ja det är det, vi har tappat lite gubbar nu men det är vi tappra som hänger kvar nu i slutet. Ja, men det gäller ju att vara först på träningen och sist härifrån. Så är det, vill man om bli det ska bäst bli så. någonting. Ja men precis, nu vet vi det. Vi står där och käkar burgare nu när Ja, vi ser. precis! Lägger på lite vikt. Ja men precis. Ja. Ja, Du och Anders hjälpte mig också att få ställa in lite. Ja, Dämpningen hade satt sig lite. Jag har ju också gått ner också. Det var ju konstigt i och för sig ändå. Att jag har gått ner 8. det blir så, du hade en ny fjäder på och kört en 5-10 timmar någonstans och sätter sig fjädern lite. Så det är helt naturligt liksom. Ja, okej. Så att det är så det blir. Ja, grymt. Hörru, ska vi köra lite till? Ja men det gör vi. Sen måste jag börja rulla tillbaks. Vi skyndar oss nu. Ja. Få några varv. Kul! Gött då. Snyggt! Första känslan av sand. Nej, sand är brutalt. Gör du fel, Tungt. då slaktar den. Ja, Ja, det är verkligen. ganska tungt. Det är ganska djupa stalper. Ja, det är gropigt där nu. Ja, De slätar ju banan här emellanåt men nu börjar det bli tufft alltså. Ja. Riktigt tufft. jävligt bra träning måste det vara. Ja verkligen. Ja. Jättebra. Lägga mycket fys nästan kan man säga. Hojfys i princip. Ja, och det är precis. tungkört liksom. Så att, Exakt. Sen är det också det jag fick lära mig av Anders. Gör du inte rätt här, Nej. du blir ju väldigt slaktad. Ja. Så det vara noga. Ja verkligen. Verkligen. Men det är bra. Ser bra ut. Kul! Stora framsteg idag. Ja, det är det absolut. Absolut. Även fast man gör sina misstag hit och dit så Ja. överlag svårt. så känns det väldigt mycket bättre. Man blir inte, det är inte 10 av 10 och det är ju ingen som fixar det här liksom i början. Utan det gäller att hitta lite känsla och få till ett par gånger som känns riktigt bra. Då vet man ju vart man ska sträva liksom någon gång när det inte känns så. Den här övningen vi gjorde med konerna, jag tror inte jag fick med det på min kamera, men det var egentligen för att, vilken linje du ska välja. Och, sådär. Och då fick jag väldigt mycket tips på så här, var ska jag stå upp, var ska jag sätta mig ner, när precis. ska jag lägga tryck på dämparna och liksom gas och allting. Ja. Då tyckte jag att jag fick en sån här känsla, vad fan, det är ju så här jag ska göra. Ja. Och det är den vi strävar efter. Och det som är det svåra sen, det kommer ut lite stök och lite bök med lite stenar och rutter. Vi vill ändå åt den känslan hela tiden. Sen att vi får anpassa oss lite grann för att det kanske ligger en sten eller en rot. Ja, det må hända. Ja. Men liksom dit vi vill liksom. Det är ju drömscenariot att vi
kan slappna av och åka på det sättet som du gjorde då liksom. Ja. Ja. Det kommer. Jag kommer. Ja. Hamburgarenergin var slut där eller? Ja, jag tror det. Det var lite energi i den där början. Ja, det var inte mycket. Shit alltså. Jag blir trött nu. Jag blev spöad där ute. Men är jag kände så fort jag blev trött, noll fokus på teknik eller någonting. Nej. Då är det bara överlevnad. Lätt att man faller tillbaka i det gamla. Det är väldigt liksom. lätt. Ja, det gäller att man är med där och orkar hålla fokus hela tiden liksom. Absolut. Annars faller man tillbaka lite grann. Så är det. Det har varit bra ändå. Nej, helt fantastiskt. Ändå fått till ganska mycket körning idag. Verkligen. Det blev ganska mycket tid på cykeln liksom. Ja. Bra pass. Har dubblat tiden nu. Ja, precis. Min totala tid. Ja, precis. Ja, Ja, jag får ta tillfället i akt och tacka dig Jesper Ja, som styrde tack. ihop den här dagen med Anders. Tack Och, själv. Kul att ni kom hit. ni måste kolla in, jag kommer länka till den, antingen i beskrivningen eller här. Det avsnitt vi spelade in på Jespers kanal. Så det får ni titta in på, för jag och Anders gör en väldigt rolig tävling här som ni måste titta på. Skit i hur det gick. Det kan ni skita i. Det är lugnt. Men hoppas ni har gillat det här avsnittet. Vi ses nästa gång.